Start recording och god morgon till ja, lapp nummer 5 På schemat heter det distanslaboration. Alla de senaste laborationerna har varit på distans i alla fall. Egentligen skulle DL stå för datalaboration, datalaboration 1. Och ja, lite historia bakom detta så har vi, när vi tog över den här kursen och introducerade den, våren 2015, som jag precis kollade upp, um, eftersom vi har en student från, som, som påstår sig ha läst vår kurs 2014. Um, ja, osannolikt. Um, men i alla fall, 2015 så, uh, jag, så, så upptäckte jag att uh, trots att det har funnits en kurs beräkningsmetoder innan, uh, så var det faktiskt väldigt dåliga MATLAB-kunskaper och det såg vi faktiskt när vi kom till kurvanpassningar för de tidiga laborationerna. Nu kan vi ju säga, för det första kan vi konstatera att ni har gjort bra inlämningar hittills, vad jag har sett och vad Tomas har sett och det, det ser bra ut. Så kursen, beräkningsmetoden, trots att den förmodligen gavs för sista gången för er nu, i, i den här formen så, så har de uh, uppenbarligen skärpt sig med åren också. Um, plus att uh, det har hänt en hel del på mjukvarusidan de senaste fem åren, sex år. Är det. Och uh, då började jag med att introducera under den här laborationen i en datorlabbsal olika verktyg som Matlab erbjuder för att rita snygga grafer och för att göra kurvanpassningar och inte bara kurvanpassningar med snappmenyn i graffönstret för det är väldigt begränsat där. Det finns väldigt många funktioner som är relevanta för er som inte går att anpassa med hjälp av de här snabbfunktionerna som man har i Matlabs plotfönster. Annars är det jättebra, framförallt för en första översikt men som sagt, man har väldigt lite kontroll och man kan inte välja vilka funktioner som helst. Sen senare har vi fått eh, återkoppling från er nästa kurs eh, Elektromagnetism att studenterna trots att vi hade pratat om kurvanpassning av fartfarten inte kunde kurvanpassa eh, speciella kurvor. Och, eh, ah, det, det har bättrat sig också eh, de senaste åren. Och, eh, ja, förra året nu så dök det upp ett nytt verktyg framför mina ögon och det var med att vi hade kursen på Studium för första gången att jag upptäckte någonting som heter Sage. Och det ska jag presentera för er idag. Så Tidigare presenterade jag saker i MATLAB och nu kommer jag presentera mer eller mindre exakt samma saker i SAGE. Det finns en massa skript på Studium och är en utmaning efter den här laborationen under den här laborationens andra timme, vi får se hur långt vi kommer, är att leka med de här skripterna, testa vad de sakerna gör, Lär känna äh, de här funktionerna. För den som inte vill titta på Sage så har jag faktiskt äh, lagt upp de gamla instruktionerna som gäller MATLAB också. Och äh, vi, vi kan titta på, så, så här ser de nya ut, en introduktion till Python och SAGE. Um, som sagt jag hade också utgått ifrån egentligen att ni i det här läget har redan blivit bekanta med Python genom programmeringsettan. Men det är först hösten som den kommer ligga i årskurs 1 så era efterföljare um, kommer ha andra förkunskaper än vad ni har. Um, den tidigare har sett ut så här, Elektrisk mätteknik labb 5 um, och uh, det är ett antal Skip filer och lite datafiler och så lite, ja, vad, vad man, hur, hur man kan göra vissa saker i Matlab. Det här experimentet har vi inte gjort, men det samlade man in mätdata och idén var att kurvanpassa den där mätdatan som visar sig lite jobbigt och ja, li, li, lite allt möjligt, kurvanpassa den här kurvan till exempel som vi ska, i alla fall ska prata om tänkte jag. Um, så, Sage eller Python då i, istället. Um, jag har den här introduktionen, om arbetade aktualiserade jag från förra året för uppenbarligen så har Sage ändrat sig lite grann och äh, det är också min största kritikpunkt mot Matlab, att den ändrar sig hela tiden. Ähm, men även Sage har, alltså, jag tror en del är att de gick över från Python 2.7 till Python 3.0 som bas, men hur som helst. Ähm, lite introduktion här om hur jag kom i kontakt med det hela och äh, varför varför ert programråd bestämde sig att Python är det som ni ska lära er nu som programmeringsspråk. Här är utvecklingen av trenden för olika programmeringsspråk och tidigare har Teknisk fysik pluggat Java och Java är på den där trenden medan den här violetta linjen det är Python. Um, hur man mäter det här förstås, är taget fram från en Python Uh, baserat uh, community men i alla fall uh, man ser Python överallt nu. Um, det, det är klart och uh, vi kommer prata lite om inbyggda system även där är Python på väg in. Um, om man tittar på språk som C, C++ här uh, den visar sig också här var på en nedåtgående trend det tror jag inte heller riktigt på så, så det är mer konstant och det har varit konstant över många år också. Men Python har ett problem, ett, ett identitetsproblem att det fanns nämligen två versioner 2.7 och 3.x som existerade bredvid varandra. När Python gick över till version 3 så gjorde man några radikala ändringar som inte alla som använde Python ville gå med på och då fortsatte de utveckla en Python 2 linje och en Python 3 linje. Men Python 2 är slut nu och ska vara slut ska vara färdigt. Um, så hur ser, hur ser, bara som en jämförelse, hur ser Python-program ut i, till uh, skillnad från C och Java, Javascript-program. Um, I C och Java så har man de här målsvingarna som begränsar programavsnitt block av kod som exekveras tillsammans. I Python sker det via bara en indentering av raderna. Uh, I C, om man är en bra C och Java programmerare som, som lämnar läsbar kod så gör man den här indenteringen också. Men i Py på Pythons sida är det alltså inte um, ett kanske, uh, det är ett måste. Så allt som hör ihop måste stå exakt under varandra då är det en, en block av kod. Um, som alla andra programmeringsspråk också finns det vissa reserverade ord som man inte får använda till egna variabel och funktionsnamn. Um, det är för det största sådana som finns i andra också, IF, ELSE, TRUE, false, END OR NOT. Um, det är inte, inte någonting som man måste kunna utantill, det är någonting som man efter ett greppar i alla fall. Um, så Sage, uh, vad är Sage då? Vad är Sage? Och den här frågan har kommit sedan jag pratade för första gången i den här kursen om Sage och uh, det är faktiskt, uh, ja, ett bibliotek som bygger på Python. Och uh, fråga inte mig var namnet kommer ifrån, det finns säkert en bra förklaring till för det också. Men Sage är en blandning av Det bästa är väl att man skriver och säger vad de vill, de vill bli en, ett alternativ till Maple, Mathematica och MATLAB. Um, ett open source alternativ Öppen källkod, gratis, uh, tillgängligt för alla Och uh, det är ett ganska intressant koncept för, för det är ett språk som kombinera äh, analytisk matematik och numerisk matematik. Så SAGE kan faktiskt analytiskt derivera funktioner. Äh, den kan analytiskt integrera funktioner om funktionen är integrerbar respektive differentierbar. Men den kan också göra det numeriskt som alla andra programmeringsspråk kan äh, och det har den ärvt av matematika. Matematika är ett symboliskt språk som Ja, när den ser sinus då vet den att derivatan är cosinus och eh, tvärtom att integralen av sinus är kosinus. Eh, med minustecken på rätt ställe infogat. Matlab däremot kan bara göra det numeriskt Matlab kan differentiera numeriskt och integrera numeriskt men inte eh, symboliskt. Och eh, det är en fördel och en nackdel för vissa saker ser väldigt krångliga ut i Sage, tycker jag eftersom jag har använt det i måttlig omfang hittills men jag tycker att det är ändå rätt så bra. Största fördelen tycker jag att SAGE är fullt integrerat i studion. Så jag kan faktiskt lägga upp SAGE-sidor åt er. Försvinn där och eh, sätta dit en eh, default kod och den där default koden ser ni varje gång när ni kommer tillbaka till sidan men ni kan också gå in och ändra i koden. Och eh, jag tycker att det är rätt så bra, jag tycker att det är mindre bra att det inte finns en möjlighet att lämna in saker på samma sätt eh, och det har jag efterforskat nu att det, ja, det, jag vet inte om det kommer vara möjligt någon gång. Men det är inte det enda sättet som vi kan använda Sage. Ni kan faktiskt gå till Sages hemsida och ladda ner Sage och det ni får då är någonting och jag har hört, jag vet att somliga av er är bekanta med Jupiter eller Jupiter eller hur man uttalar det och då får man faktiskt ja, någonting som man startar via Sage startikon som jag också har någonstans här, S -S Sage math 9.0 ähm, här och äh, då öppnas ett browserfönster så trots att man är på sin egen dator så hanteras det via en browser. Och där kan man spara sina egna filer, där kan man modifiera sina egna filer, man kan i princip skriva en hel Lapprapport i Sage Uh, om vi säger här att vi vill ha, samtidigt så får man också tillgång till uh, Python 3 notebooks på samma sätt här. Om vi väljer ett nytt Sage notebook här, um, då ser det ut så här. Då består det faktiskt av olika block. Um, dessa block kan faktiskt vara kod, men det kan också vara text och det kan vara text med ekvationer i. Um, jo, man kan skriva det här uh, offline. Der Herr er po den egen dort offline. Localhost, 8888, also so der er offline po egen host. Und ähm, wenn jag skriver här print pi. Und sehr run, dann schieber, ähm, du schieber, pi. Hm, kannst du das, was dem Moment das sehr, Elehöh? Varför är inte 3, någonting? Låt oss säga avrundat 3. Um, det är på grund av att Sage tänker symboliskt. Paj är paj, 3, det är det ungefär som uh, jag upptäckte jag ville visa för er och glänsa nyligen med uh, en av mina miniräknare som jag samlat på mig med åren. En casio som var inställd på symbolisk matte och då skriver den ut allt i, i faktorer av pi och uh, rötter av 2 eller någonting sånt um, Istället för att ge, ge mig ett decimaltal. Vill jag ha decimaltalet då skriver jag print pi.n parenteser uh, och säger run och då får jag eventuellt ett svar som ser ut så här 3,1415 92. Um, så punkt n, parenteser, ger mig det numeriska värdet av en symboliskt konstant, ett, ett symboliskt objekt. Um, det, det, det kräver lite vana, um, måste jag säga, och uh, det är inte standard Python. Det följer Pythons funktionstänk och objekttänk. Men eh, om jag skriver print pi efter att jag laddat in ett bibliotek som känner till Py i Python då kommer jag faktiskt få eh, det numeriska värdet. Låt mig testa det för jag har startat någonstans hade jag... jag hade ett, ett till browserfönster öppet. Vänta. Här har, vi, har jag Jupiterlap öppen Gör um, ett nytt Python 3-skript här. Och säger uh, Print Pi. Run. Det kan inte Pi! Um, här måste man faktiskt uh, först inkludera ett bibliotek som kan Pi. Um, import, Numpu. Print. NUMPY.PY Lite jobbigt, eller hur? Men på så sätt kan man begränsa antalet bibliotek för Python är ett skriftspråk Python exekveras när vi skriver koden det går inte genom en så kallad kompilator först och därför är det bättre att begränsa sökomfånget som just den här interpret interpretern måste, interpretatorn måste inter um, tolken, tolken måste gå igenom. Um, Så so, uh, ja, det, det, sen finns det ett, ett sätt också 'sage mass cell' här där man inte behöver installera någonting, det är helt i uh, molnet och ni kanske känner igen den här det här utseendet, det är exakt det som är inkluderat i studium, så en länk till den här online-versionen av um, Python. Så här, här står det beskrivet vad man kan göra med, med Sage. Um, starta en ny notebook och så vidare och så vidare och så vidare och så vidare export och, och så vidare. Um, Plotta en funktion um, och det de ser faktiskt, uh, ja, nej vill, vill inte det, jag vill ha den här. Um, plot 0,10 sinus x run. Jag bläddrar lite i mitt skript här vid sidan om och jag ser att det är ett typo där eftersom det är förstås precis tvärtom. Ni ser hur van jag är med så först vad man ska plotta och sen i vilket i vilket fönster, i vilken uh, range av variabler man vill plotta det. Um, um, så ska det se ut. Och då ritas det upp en, ja, en sinuskurva här och om man går till, om man hittar, om man skulle hitta export um, download S. Download S via LaTeX pdf då får man hela den där sidan förhoppningsvis, ähm, åtestat nu. Äh, jag testade för, för länge sedan. Ähm, den tuggar, den tuggar, den, tugga, den gör någonting. I alla fall så, så kan man få ut en, en pdf äh, som ser exakt ut så här så man kan som sagt blanda text och äh, kod här. Så kan man skriva en hel rapport i det där med de här bilderna, de här graferna ibädda, inbäddat på rätt ställe. Um, här har vi untitled pdf, open with firefox, yes please uh, och då får man ut ett dokument som ser ut så här. Hur snyggt är det? Um, förstås så kan man ge den en titel, labbrapport, Lab Lapp 6, vad vet jag, um, teoridel, data, kurvanpassning, analys, färdigt. Så därför tycker jag att det, det samma sak kan man göra i Jupyter med Python-skript också um, Det kommer ni förhoppningsvis se i programmeringsettan um, senast då när du är när ni läser den. Uh, så uh, Overleaf. ja fint men det funkar även så här. Nu, nu hittar jag inte tillbaka till den där jag var, här var jag. Så um, Ja, viktiga saker att, att veta om. Går det att se sidbrytning? Syd, nej, det går inte att se sidbrytningar syd, innan man exporterar till pdf här. Um, pdf, det, det är det som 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 latex. Uh, um, det blir så att det ser snyggt ut. Enligt <laughs> Donald E. Knuts uh, idéer som är rätt bra um, faktiskt. Men här händer det i alla fall inte att figurer hoppar omkring, de hamnar i den logiska följden, de kommer, det kommer inte bli en, en, ett sidobryte um, mitt mellan en figur till exempel, det kommer inte hända. Ett, ett sådant ursprungsblock här hamnar antingen på en sida eller på nästa sida. Inte testat i alla detaljer. Um, men uh, det, det, det är så i Jupiter i alla fall och då, eftersom de här använder samma funktioner så är det ju förmodligen så. Uh, så, so, um, Vi har plottat en funktion, vi har plottat vår första sinuskurva. och uh, ja, um, Plotta en cosinuskurva, hur enkelt som helst. Uh, så, so. Hur ser det ut med parenteser och tecken? Eh, vad, vad är det som gäller? parenteser, de markerar block av högre prioritet i matematiska uttryck. Helt enkelt klamra i matteuttryck. Eh, sinus x 5 eh, plus 3 gånger 5 eller någonting sånt. Eh, eller funktionsargument. funktionsanrop. Klammerparentes eller målsvingar de används för listor eller dictionaries Python känner till olika typer av listor Matlab känner vektorer eller matriser, en, en vektor heter ju matris den heter matrix eller någonting sånt ursprungligen. Så här i Python har vi två olika typer av listor och eh, den ena kommer vi inte titta på alls, den andra kommer bara med på, på köpet nu. Um, hashtag, det är en kommentar. Vill vi kommentera saker i koden så är det hashtag som gäller. M Operatorer, ingenting konstigt, samma som i alla andra programmeringsspråk. Um, jämförelse, samma som i alla andra programmeringsspråk. Så du kan se det här, det här dokumentet som en, en liten uppslagslista om ni vill göra egna experiment i Sage slash Python. Variabler. Um, Pythons variabler är otypiserade, det betyder att de beter sig som Matlabs variabler. Uh, det finns inget tecken på att någonting är en viss typ av en vektor eller någonting annat. Um, och man kan definiera om dem utan problem eh, genom nya värden eh, relativt eh, flexibelt till skillnad från C, C++, Pascal, de andra programmeringsspråken som jag eh, använder i, ja, vid olika tillfällen där man måste deklarera alla variabler i förväg. Det måste man, behöver man inte göra här. Eh, här, kolla vad par, vad vad Sage och Python kan 7 plus 5J hmm. Det ser komplext ut Print 7 plus 5 Run När ja, den skriver ut så sätter den ett, ett, ett stort I där um, Men äh, ja Print Absolut värdet av 7 plus 5 g. vad kan det vara? Eh, 49 plus 25 roten ur detta, ja, vad vet jag? Um, ah! Unexpected end of file, jo, två parenteser. 8,6, Absolut värdet Osäkert, men jag gissar att det borde vara argument. Jo, det är argument i radion ähm, för det här. 5J gånger 6 plus 3J. Vi kan räkna komplext, bara så här. Komplexa tal ingår alltså direkt och utan problem. Man kan skriva med ett stort i men eh, ni ser att eh, lilla j funkar precis som vi använder i våra kurser. Stränga eh, kan ha eh, ja, dubbla fnutter eller enkla fnutter. Eh, den kan också ha tre fnutter, lite speciellt, behöver vi inte titta på, det oh, är för, för oss nu. Um, listor, uh, vektorer i hakparenteser här ser relativt likt ut hur man skapar en vektor i MATLAB eller hur? Sen finns det något annat som heter Tupler som är, ja vad är det egentligen för skillnad? Vi kommer att se vad det är för skillnad. Um, några kodbitar här och det här är faktiskt de kodbitarna som ni hittar i Sage Sandlåda um, i sandlådan här. Sage Sandlåda, ja precis. Här, här har jag um, samlat på studion lite enkla saker. Först är det enkla saker, sen kommer lite intressanta saker här nere. Um, så här har vi de här två pine som vi tittade på tidigare. Um, en variabel deklareras så, sen skriver vi print x, då skrivs det ut 5,6, inga konstigheter där. Den här första raden den kommer skriva ut pi, den andra raden kommer att skriva ut 3,14 har vi precis sett. Sen kan vi faktiskt formatera utskriften så att vi anger hur många decimaler vi vill se i utskriften i det med den här lite, ja halv oläsbara, jag vet inte, efter ett tag så vänjer man sig. Um, det är lite jobbigt med alla de här parenteser som slutar så att man har rätt antal. Uh, men uh, låt oss se hur det ser ut och vad, vad som står här. Här står det punkt 3f. Punkt 3 betyder efter decimalpunkten, sätt ut tre siffror. Exakt tre siffror. Um, och sen alltid tre siffror oavsett hur stort talet blir. Medan om vi skriver E istället för F här då får vi faktiskt äh, exponentiellt eller scientific notation 10-potenserna ähm, angett med E plus 01 eller E plus 15 eller vad, minus 32 eller vad vet jag. Och äh, vill vi inte ha några decimaler jo, då skriver vi punkt 0F så tittar vi hur det ser ut här Um, så har vi pi är lika med pi eller pi är lika med 3,14 z är lika med 12.346 z själv var 3.45678 så den avrundar efter tre decimaler. Vad händer med 0 e? Bra fråga, låt oss testa. Um, låt oss testa tillsammans men annars är det ju sådana saker uh, testa själv sen um, vad, vad som hände. Um, jag förväntar mig 1, nej, ja, 1 är precis 1,01. <går> så den, den ger oss, som vi säger, 0 decimaler efter punkten um, men samtidigt så skriver den bara ut tiopotenserna så den avrundar till 10 till 1 gånger 10 upphöjt till 1. Um, funkar i andra programmeringsspråk också. Det är inte så speciellt med, med Sage och Python men eh, så funkar det här om, om vi vill gör det här. Ni kommer se i mina färdiga kurvanpassningskoder använder jag mig av det här och eh, då kan ni bläddra tillbaka eh, och se vad är det som, som han gör där egentligen. Så tänker jag med den här manualen. Här har vi förklaringen för vad den här punkt N ger oss och, och gör, här har vi en, en liten förklaring för, för det. där. Um, show kan man ibland använda istället för print. Jag måste faktiskt allvarligt säga, jag vet inte vad show pi resulterar i uh, längre. Um, låt oss se, vi testar det här. Show pi. Um, det, det som är snyggt med om, om man kör i Jupiter är att man får den stängande parentesen när man skriver den öppnande parentesen så då behöver man inte räkna parenteser uh, på samma sätt. Ja, ah, kolla vilket snyggt pi jag fick här. Um, uh, ja, um, eftersom den kan latex så, så kan den skriva ut sådana saker då också. Um, hur skulle den kunna göra markdown um, är det slash pi? Jag är lite osäker här. Ja, nej det var inte det. Är det dollar dollar slash pi? Ja, så var det. Um, så ekvationer sätter man om man vill ha dem i sådana här, i Jupiter gäller det. Så SAM från I lika med 1 till N. Över pi. Mycket, mycket intressant summa eller hur? Um. Så. So. Liste, vektorer. Um. X-listor eh, måste kolla vad som händer. Kan den skriva variabler och symboler utan kursivt? Eh, tanken är faktiskt att variabler och symboler ska alltid skrivas kursivt, även i löptexten. För att de ska se likadana ut i ekvationer som de ser ut i texten. Eh, så att man lätt känner igen det. Det, det är en, en grundregel eh, som inte tillhör den här kursen direkt. Men vill man ha ett icke kursivt um, så skriver man uh, roman uh, x och uh, då har man ett icke kursivt x till skillnad från x. Oj, vilken stor skillnad. Blir uh, det, det tydligare med text? Ah, lite tydligare. Jag, jag kanske valde fel bokstav för exemplet. Um, låt oss säga vi vill ha B och B. Ja, ah, det, det ser man det lite tydligare. Jo, man kan. Jo, man kan. Om man vill. Och det, det finns en, en anledning där man vill ha det. Men typsättning, okej okay då. Um, om man har B-index äh, A, B, C ähm, så skulle det se ut så här men oftast vill man istället faktiskt ha att index är icke kursivt. Och då skriver man så här. Yes, låt oss komma till, lå, låt oss gå vidare här. Ähm, ibland vill vi skapa äh, vektorer ähm, Här har jag mitt MATLAB alternativt. Jag kan inte förstora typsnittet. Jag, jag lyckades inte, säger vi så. Jag kan säkert. Det här är Octave. Och Octave, jag vet, det är oläsbart litet för er. Men det är som MATLAB, det är en MATLAB-klon kan vi säga. Och här har jag skapat en Vektor T med värden från 0 till 10 i steg på 0,1. Det vill säga... Låt mig, låt, mig det, låt mig skriva det på papper. Um, dokument. Oh shit! Just det, jag slog i kameran i går eftermiddag. Så i MATLAB kan vi skriva t lika med 0, 0,1, 10. Och vi får faktiskt en lista med värden 0, 0,1, 0,2, 0,3 och så vidare till 10. Och det vill vi göra om vi räknar ut funktionsvärden till exempel. Och då är det så att i Sage Um, måste vi använda oss om vi vill ha kommatal av en funktion som heter S-Range um, och annars så är det en funktion som heter Range om vi kan nöja oss med ett heltal. Uh, men för att skapa en vektor så är det lite märklig notation. Um, så om vi bara skriver Range 10 och jag trycker på Run här då får jag ut att det är en range 10. Hmm, Okej, okay. men det är inte tal från 0 till 10. Det här är en operation som skapar när den används, en vektor. Um, det man gör är att man skapar en lista med hakparenteser och sen säger man får x in range 10 um, och vi kör Run och då är det invalid syntax. Ah, x för x sorry! Jag är perfekt på Python, ähm, inte alls. Vad gör den här? Jo, vi har en loop här som går genom den här listan och sätter ett X in i den här vektorn för varje X den har i sin loop. Så, så läser man den här texten så förklara det, vad den gör, men man måste veta att man ska beskriva det på det här sättet för datorn. Ähm, som sagt, har man lärt sig det äh, någon gång så, så är det faktiskt inte helt så konstigt. Ähm, I S-Range är det exakt samma sak fast här kan vi säga 0,10,0.1 och då får vi en lång lista här som är spacead 0,1. Ni ser ett typiskt matematiskt problem. Um, 5,9 6.0 blir 5,99999999. Um, 6,2 eller 6,1 blir, varför hoppar du så mycket? 6,1 blir 6,09999999999 Bryr um, vi oss normalt inte om. Eller hur? Sällan att vi behöver så många decimaler. Okej, okay, vad har vi mer? Vad har vi mer? Vad har vi mer? Vad har vi mer? Vi, vi, vi skapar vi, allt, allt möjligt om vad man kan skapa för, för lista och tupla och så vidare. Här kommer vi till spännande saker. Här kommer vi till plot. Vi vill rita grafer, eller hur? Um, ni har sett mig rita en uh, sinusfunktion redan innan. Man kan sätta gränserna i en parentes som jag gjorde eller så skriver man x min och x max och y min och y max och vad de gör borde vara relativt eh, självklart eh, tycker jag. Man kan också definiera en funktion f av x är lika med sinus x kvadrat och sen plottar man den där funktionen. Låt oss testa just den här, det här exemplet, tycker jag är spännande. Vi går till det här säger fönstret och vi säger så här f av x eh, sinus x i kvadrat och så plottar vi um, och vi säger RUN och eh, då ser funktionen ut så här. Um, så f istället för f x är definitionen för funktionen men här skriver man funktionen utan parenteser och utan argument. Vi plottar funktionen F, vi plottar sinus, vi plottar någonting. Um, och uh, ja, det här är en fråga som relaterar till någonting som kom upp igår faktiskt. Uh, hur kan man skapa uh, 3 gigahertz till en processor om man bara har kvartskristaller med upp till 100 megahertz i princip? Jo, om man lyckas kvadrera en sinuskurva så får man faktiskt någonting som ser ut som en sinuskurva fast med dubbla frekvenser. Sinuskvadrat är sinus 2x-isch, inte helt men någonting sånt, plus 0,5-isch. Man kan lägga fler plotter i samma graf inte så dumt. Um, väldigt användbart. Plotta era kurvanpassningar och era mätvärden i samma graf. Telefonen blingar. Vet inte vad han vill. Um, någonting kom inte med här. Uppsi. <laughs> Var försiktig när, när ni kopierar kod från en pdf-fil. <laughs> Vet, inte. Vet inte exakt vad som händer här, men här har vi sinus och sinuskvadratfunktionen. Eller cosinusfunktionen och sinus kvadratfunktionen. Whatever. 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 Lik med saker. Um, andra typer av grafer. Scatterplot. mycket intressant för oss när vi har med data att göra. Um, och eh, där tar vi en titt på listor, slumptal, kurvanpassning. Nej det gör vi inte. Vi har inte en som är rent eh, plott. Um, här skapar jag en lista av xy-punkter, våra mätpunkter till exempel och Skattaplot XU skapar då en sån graf där vi ser våra enskilda mätpunkter. Visa era mätpunkter i era grafer. Och Listplot gör samma sak. Det är bara olika förinställningar när det gäller hur de här punkterna ser ut, men de kan påverkas med hjälp av de här kommentarerna eller funktionerna, argumenterna. Um, titta på exempelfilerna som, som ni strax ser så använder jag dem där för att göra olika saker. Men vill vi plotta så behöver vi alltså ha listor av sådana par av xy koordinater Det kan vara um, tid och spänning, det kan vara Avstånd och kapacitans det kan vara, vad vet jag, men det måste vara xy par i en sån lista. Och då krävs det ibland lite ähm, bollning, lite, lite modifiering av listorna av våra mätvärden som vi har tills de är i rätt format för den här plot -funktionen. Och äh, det beskrivs här inte sällan så har vi två vektorer, en vektor med x-värden och en med y värden Och då kan vi använda oss av den här konstrukten för att skapa en lista, av de här xy-tupplarna, av de här xy-paren, x-values i, y values i, för alla element ur de här två listorna tillsammans. Jag vet, inte helt trivialt men lätt att kopiera från en fungerande kod. Och så programmerar man, man tar någonting som man vet funkar. Man kan skriva den här listan direkt eller så har vi en, och det här är nog för oss och för er i framtiden också, det vanliga sättet att vi har mätutrustning som skapar en textfil med XU-kolumner mer sällan är det rader, oftast är det kolumner, en rad är en mätpunkt och sen har vi um, kolumner för de olika sakerna som vi har mätt. Och de som har tittat på mina kurvanpassningsskript för de tidigare två laborationerna som jag la upp på Studium i förväg, då ser ni att jag har lagt in de här på exakt det här sättet. Vi har alltså de, de här som en textfil i filen så att säga, med de här tre dubbla citationstecken i början och i slutet. Och sen finns det den här funktionen, load text, som laddar in en sån datafil. Bara för att snabbt koppla till MATLAB. I MATLAB finns det en funktion som heter text read som gör exakt samma sak, som läser alltså från en extern fil med mätdata in de olika kolumnerna i olika element av en matris. Inte så ovanligt att använda, ganska vanligt att använda med mätvärden. Och det är 13 minuter i, det är paus, exakt Majid, um, helt rätt, det är paus, jag behöver lite vatten, jag har pratat oavbrutet, jag måste dricka något. Um, vi, vi fortsätter precis här efter pausen och kollar vad man sen kan göra med de här datapunkterna. Kurvan, cool, passar dem. Ove? Yes. Ja, det är Karl? Ja, jag ser det. Och jag hör det också. <laughs> du, visst kan man göra kommentarer direkt i ett dokument i SpeedGrader? Ja. Men inte bara annoteringar utan kommentarer? Jo, både och. Alltså, um, du kan i Speedgraden uh, Alltså du, du kan, först kan du ähm, med penna rita och skriva för hand. Äh, sen finns det den där som ser ut som en markör på Google Maps. Ja. Den placerar du i texten och sen sätter du en kommentar i marginalen. Okej. Okay. Mm, Eller så har testa. du Typewriter. Typewriter äh, då, då skriver du i, i sidan, på sidan. Ja. Okej. Okay. Jag går igenom labb fyra nu då. Toppen. Yes. Toppen. Black magenta, black magenta, black magenta, white magenta, File. save as. Um, pin out. Print. two two um, control replace black magenta with white magenta replace all replace all yes or senhovi then have Spring Green Three? Let's see. White. V. V. Ah. Right. Replace all. All. Yes, lotish. Oops. Line hundred. Der erste, was man muss, man wissen, was es war. Original: Recent Files. Uh, Magenta Capital. Capital of. Magenta Control replace Magenta with Magenta. Okay, sensitive replace all all yes. Vi se om det blir bättre utskrifter. Det är från den där. Oj, oj, oj. Den här blev vi bra. Yes. Vad har vi? Här har vi. Här har vi. Oh, Okej. Okay. Där har vi. Där har vi. Där har vi. Där har vi de andra. Har vi ett, två, tre, fyra för nästa. Har vi nästa vecka? Nästa vecka har vi F1, E4. Här har vi en lektion. Där har vi dem igen. Och där har vi projektredovisning. Och här har vi F13. Så det här måste vara F12 eller hur? Jo, det är F12. 11, 12, lektion. Just det, repetitionslektionen kommer före repetitionsföreläsningen för oss. Och det har vi tentan. Det blir en gemensam inlämning för femman och sexan och det är mätdata som vi kommer mäta i nästa laboration. Det vill säga torsdag förmiddag och sen ska ni använda av, äh, av kurvanpassning för att anpassa den där mätdata och äh, dra några slutsatser. Um, det kommer vara en mätning som ger oss hundratals mätpunkter, inte bara några tiotals mätpunkter. Och de kommer vi faktiskt samla in med den här lilla rackaren. Med elektronik värt 50 spänn ungefär totalt, kanske. kanske 100 totalt med allt. Och vi kommer att se vad vi, kan, vad vi kan lära oss av en sån här. Men det blir så många medpunkter att det blir lite snyggare att, uh, ja, prata om inte för hand. Um, ja, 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 allt läggs upp. Det, det, är, ja, för, ja, det här är en föreläsning. Jag, jag medger att det här är inte en laboration, det här är en föreläsning. Yes. Um, och den hamnar där precis som vanligt. Den här inspelningen kommer läggas upp direkt i anslutning um, och sen har vi tre Q&A- Sessioner, där ni kan komma med frågor kring det här. Um, typ uh, today, idag, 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 idag. Typ direkt i anslutning och sen efter lunch. Sen imorgon klockan 8 till 10. Och samma sak kommer vi ha på de här också. Den första här är en live session och sen kommer jag lägga upp resultatet av den här live-inspelningen direkt inklusive mätvärden som vi har tagit fram och så har vi Q&A, Q&A, Q&A. och så har vi inlämning äh, någon, någon gång här, ish. Jag mutar mig, jag måste hosta lite. <kling> Helt torr i halsen. Uh -huh. Ja. Hej. Åh. Oh. Yeah. Det, var, det var ingen fråga. Oh. Men jag hör en röst. Det är, det är kul att höra en röst. <laughs> Inte bara min egen röst. Och ja, jag, jag, jag vet inte, alltså, jag, jag kan inte, ja, jag vet inte, kommer inte på ett bättre sätt att förmedla det här än på det här sättet. Visst, det måste vara hur tråkigt som helst att lyssna på någon som snackar bara. Um, vi går till Låt, låt mig bläddra fram vad vi har här. Just ja, innan vi innan vi så, så tittar vi på slumptalen här. Listhanteringen är väl inte så intressant, nej. Slumptal. Det, det är intressant fysik här också. Fast... <hör> låt mig ta... Jo precis, vi, vi är tillbaka. Jag tar från sidan som ligger här på Studium som heter Sage slumptal så har jag markerat koden nu för jag vill visa den i separata avsnitt så jag kopierar in den på min Sage som vi har öppen här som är alltså den interaktiva SAGEN som är lokal installerad på datorn här jag kopierar först hela skriptet, men sen delar jag det in i block ctrl x. Vi säger att jag vill ha en ny block. Tar vi den där. Vi vill ha det här i en annan block också. Så. Så om, om man använder sig av de här notebooks så är alla de här blocken som ni ser separata kodavsnitt um, som vi kan exekvera genom att köra Run på ett sådant block här och så exekveras bara koden i det här. Men alla variabler som är definierade i ett sådant block, de gäller även för de följande blocken. Så det är i princip ett långt program um, och som sagt så kan man lägga i kommentarer eller rena textblock också. Um, det här alltså är inget annat än det som heter här 'Sage slumptal' fast i lite separata block så att inte all kod exekveras på en gång så jag tänkte visa er vad de här olika delarna av koden gör. Det här är lite stor yta som vi egentligen inte behöver men, okej, okay, det gör inget. Här skapar jag faktiskt en tom lista av mätpunkter för att sedan fylla den här med ett löpande x-värde för 0 till 99. Som ni har kanske sett redan i mina exempel innan när jag skapar en lista på det här sättet med range eller s-range så börjar den där listan på 0, inte på 1 och den slutar på n-1. Det betyder en lista 100 här ger mig 100 punkter för 0 till 99 och inte som man kanske förväntar sig från 1 till 100. Men för x-värden är det helt okej okay. så jag vill ha x-värden från 0 till 99 här. Vill jag ha för 0 till 100, då skriver jag 101 här. Inte så konstigt. Det finns faktiskt en annan möjlighet också som vi kommer att se kanske. Och sen har jag den här listan och till den här listan lägger jag till ett nytt element, en sån tuple, ett sånt par av X och y värden där y värdet är en normal fördelad slumpvariabel med ett givet medelvärde och en given standardavvikelse. Och sen plottar jag den här datan. Där så har vi skapat oss 100 slumpmässiga mätpunkter som, är, som har ett medelvärde på fyra. och som ska ha en standardavvikelse av 1 och som ska vara Gauss normal fördelat och på 100 punkter normalfördelningen bekrävs minst 100 punkter för att verkligen kunna rita upp en, en snygg gaussfördelning um, men de här strumtalen är, är rätt så bra som Sage och Python skapar här. Men så här ser det ut. Um, så här ser en uh, standardavvikelse av ett ut. Uh, vi, vi ser att vi vet vi har facit redan eftersom vi skapade de här mätpunkterna. Vi har facit att vårt medelvärde är fyra. Om vi tittar bara på de, här på de här punkterna så ser de ut att sträcka sig från två till sex. Det betyder från minus två standardavvikelse till plus två standardavvikelse. Inte en standardavvikelse upp och ner, det ser mer ut som ett band som är um, totalt fyra enheter brett och det är på grund av att det är 95 av mätpunkterna som ligger i två sigma. Det är bara 68 som ligger i en sigma plus minus, så 95 av alla punkter förväntar vi oss ligger mellan två och sex om vi har en slumpfördelning med medelvärde två. Och här ser vi hur vi faktiskt kan analysera den här datan och få ut de här statistiska parametrarna i SAGE. Medelvärdet är min, låt, låt mig översätta de här, medelvärde, medelvärde, det är min. Standardavvikelse, det är SIGMA eller STD. Medianvärde är median och och max är också och max um, Inget konstigt där. Sådär och om jag kör den här biten så ser vi nu, alltså vi, vi har ju skapat de här mätpunkterna utgående från en normal fördelning. Um, sen är det dock bara ett, ett Ja, es repräsentativ ist Wahl. So, hier well stellen wir die Statistik über uns. Wir verwenden Und hier sehen wir, dass es nicht mehr fehlt. FloatObject has no attribute SQRT. Hallå? <laughs> vi kom så långt att vi skriver ut medelvärdet här och medelvärdet är 3,9, inte 4, inte helt oväntat uh, Jag måste testa vad den här säger, den här versionen av Sage säger den. Kolla! Den som ligger på Studium har inget problem att skriva ut SIGMA What? Float object has no attributes, skärrad. Jag får inte dra en rot av ett flytttal. What? Uh, Någonting är tokigt här, men um, det verkar så att det finns en varians istället. Så so, so vi, vi tar faktiskt det de istället för standardavvikelsen. Vi står för var, varians. Jag ser inte vad jag skriver. Här, standardavvikelse. varians, varians. Bara var för att rädda äh, visningen här. Um, och äh, den heter variance. Men nu vill jag veta om jag kan dra, vänta nu, kontot se, v. Standardavvikelse, standardavvikelse långt ord igen. Det var ju så här långt, standard avvikelse um, genom att skriva SQRT av variansen. Hallå? En till parentes. Så. Run. Ja, så går, så här går det. <laughs> En burk i min installation av Sage, jag måste säga att jag har inte uppdaterat den jättelänge så jag antar att det är en burk som är fixad under tiden. Men vi har en medelvärde på 3,89. Vi har en standardavvikelse på 1,06 på 100 mätpunkter och det, det betyder alltså att ja. Den här fördelningen den stämmer ungefär med det som vi förväntar oss. Medianvärdet är, ligger på 4,0 alltså ungefär på samma som medelvärdet och det är någonting som vi förväntar oss för en normalfördelad funktion. Men den minsta punkten som vi har den ligger på 1,64. Det betyder den ligger 1,5 standardavvikelse, nej 2,5 standardavvikelse under medelvärdet. Och den högsta punkten den ligger faktiskt två och halv standard ovanför medelvärdet. Um, för att visa hur bred den och här kommer vi få samma problem. Um, här står det också STD så uh, jag måste ändra till, till um, SQRT av Variance av Data U och det där kommer jag behöva några gånger om. Är äh, det? Äh, de, jo, det stämmer nog. Så. So. Ctrl C This is life. Life life Plus standard avvikelse. Och minus standard avvikelse. Så! So. Um, vad gör jag här? Här plottar jag in en linje som ska markera en standard av vilket är uppåt och en standard av vilket är neråt i den här fördelningen. Och uh, det är någonting som är fortfarande invalid syntax. Jag måste ha antingen en parentes för mycket eller en parentes för lite nu. Uh, låt mig se, här börjar jag, uh, den där kommer min minus... Jo, en för lite En parentes för lite va? Ja! De här linjerna markerar en standardavvikelse neråt och en standardavvikelse uppåt från medelvärdet och ni ser att vi har hur många mätpunkter som helst som ligger utanför en standardavvikelse. Så en standardavvikelse är en ganska optimistisk gräns om vi säger att alla våra mätpunkter ligger inom plus minus en standardavvikelse, det gör de inte. Det är en tredjedel, grovt sagt, av mätpunkterna som ligger utanför den här gränsen. Och det betyder åt andra hållet när vi gör mätningar då kan vi förvänta oss att vi får punkter som ligger långt ifrån det sanna värdet, nämligen utan problem två standardavvikelser bort från de här mätpunkterna. Det gäller att ha tillräckligt, tillräckligt många mätpunkter så att vi får den här statistiken. För om vi bara tar en mätning av någonting, då kan det vara just den här punkten som vi får. Men det sanna värdet är här nere. Hur breda de här är, hopp, hopp, hopp. hur de här är det beror på hur stora slumpmässiga fel vi har i våra mätningar. Om vi vill se hur bred eh, två standardavvikelse är så skriver jag två gånger detta och då ser vi gränserna hur bred två standardavvikelse är. Vi kör om det här blocket. Ja uh, just det, genom att, uh, okej, okay. <laughs> det är det som Matlab, om ni känner till i Matlab-funktionen att uh, Hold on, då sparar den den nuvarande grafen och lägger bara till uh, nya saker och det har den gjort här nu också. Och det är inte så dumt faktiskt, uh, för, för nu ser vi, här har vi gränsen plus en standardavvikelse plus två standardavvikelse för den här fördelningen.

Ja, här har vi en till som ligger tydligt utanför, då har vi våra fem punkter. På 100 punkter som ligger utanför två standardavvikelser. Men vi förväntar oss egentligen ingen som ligger äh, tre standardavvikelser utanför. Så om vi, om vi anger tre standardavvikelser som våran, som vårt förtroendeintervall då kan vi vara ganska så säkert att det omfattar alla våra mätningar. Det är 99, och nånting procent av punkterna som ligger inne i det här intervallet. Men det kan förekomma enskilda outliers som ligger längre bort än så. Speciellt om vi tar många mätpunkter. Bara för att så tänker jag visa er i vårt gamla skript här. Här gör jag... Vad är det där? Jo, här. I de här mätpunkterna, det här, det här är riktig mätdata, inte artificiellt skapat mätdata, men i MATLAB så har vi funktionerna min och STD också så, så funktionsnamnen är exakt samma, um, hur man använder dem är lite uh, annorlunda. Men de här plottfunktionerna i matlab versionen av uh, den här introduktionen uh, gör exakt samma sak som jag nu gjorde här i Sage. Um, här. Och som sagt, om ni tittar, om ni vill själv titta så har ni faktiskt äh, det här skriptet Sage slumptal. Ni kan ändra i, ni kan ändra äh, fördelningen, testa att sätta in andra medelvärden och andra äh, standardavvikelser och så får ni smalare eller bredare fördelningar. Ähm, och så ser ni den här grafen. Varje gång ni kör det här skriptet så ser de här punkterna annorlunda ut. Eftersom det är, det är slumptal, det är, det är inte perfekta slumptal men det är rätt så bra slumptal faktiskt. Ähm, då hade, hade vi mer här? Kurvanpassning hade vi. Så jag visade er igår hur, hur vi gjorde kurvanpassningar, i alla fall delvis visade jag hur vi gjorde det för 25 år sedan när jag pluggade och då gjorde vi väldigt mycket för hand, Bara in, inte genom att lösa dem där för hand fast genom att rita in och försöka extrahera de här parametrarna ur våra handritade. I MATLAB har ni den här snabba kurvanpassningen i plottfönstret och den har sina nackdelar genom att den inte kan ta godtyckliga funktioner. Det den kan göra väldigt bra är polynomer och eh, polynomanpassning funkar alltid. Om vi har tio mätpunkter så kan jag hitta alltid en polynom tionde grad som faktiskt går genom alla mätpunkter, perfekt genom alla mätpunkter. Har det någon fysikalisk innebörd? Eh, nej det har det absolut inte, det är bara en kurva som beskriver våra mätpunkter. Och eh, därför, det är samma sak som, som att dra en linje mellan mätpunkterna, det har inte heller någon fysikalisk eller teknisk innebörd. Men det vi vill göra normalt är att hitta en modell som passar till våra mätpunkter. Vi har en, en idé om den fysikaliska verkligheten bakom vår mätserie och så vill vi ta fram parametrar i den här modellen som beskriver hur de här mätpunkterna ligger till och ser ut. Och till det så kan vi faktiskt skapa Låt mig se om jag lyckas med det här. Eller om det blir, nej fel, fel fönster, sorry. Um, vill jag ta en ny, ah vi har platser under. Eller? Nej vi tar en ny. Um, file, new notebook, Sage math. Så vi startar en, en ny sida, en blank ny här och jag kopierar in det där och jag kör Run. Vad gör det här för någonting? Jo, det skapar oss en sinuskurva som faktiskt... Run, säger. jag. Nej, här ska, här ska jag säga Run. Så. Som skapar en sinuskurva med Connecting to kernel, tack. Where is my scatterplot? plot? <laughs> Där! Det skapar mig en brusig sinuskurva. Så jag tar sinus med en liten fasförskjutning plus ett normalfördelat, en normalfördelad avvikelse med medelvärde noll. Det här är vår sinuskurva, den är liten förskjuten från nollpunkten här i x-led eller t-led om det nu är en tidsfunktion. Och så ser vi att de här punkterna, vi, vi ser med ögat att det ser ut som en sinuskurva. Men vi ser att den ser ut som en sinuskurva som de som vi såg på oscilloskopet tidigare i lapp 2 till exempel. Med väldigt mycket brus på. Finns det ett sätt att återskapa den här underliggande sinuskurvan eller att anpassa en sinuskurva här, för det är vår modell. Och eh, i MATLAB funkar det eh, dock inte med snabbkurvanpassningen. I SAGE funkar det genom att vi definierar en modellfunktion. Vår modell är en sinus, omega-t plus phi, fasförskjutning. Med en viss amplitud A. För att kunna göra kurvanpassningen så måste vi berätta för Sage att det här är våra symboliska variabler också så vi måste faktiskt deklarera de här variablerna separat som är lite annorlunda än om det hade varit ren Python-kod. Om jag exekverar det här blocket så ser vi ingenting utskriven eftersom det är inget mer än nu har vi definierat en funktion som heter modell av t som är a gånger sinus omega t plus fi men a, omega, fi och t är okända hittills. Så vår uppgift nu är att bestämma a, omega och fi som beskriver den här funktionen som ligger under här på bästa möjliga sätt, det vill säga på minsta kvadratmetoden, avvikelse mellan en framräknad kurva och våra mätpunkter ska bli minimal. Hur gör vi det? Eh, funktionen som vi ska använda oss av, eller ja, metoden heter Find Fit och eh, det, den anropas på det här sättet, data kommer innehålla våra data, modell är vår modellfunktion. <skratt> <skratt> Och då kan vi se vad som händer, aha, okej. Okay. Kan vi se vad som händer om jag bara kopierar det här blocket. Show anpassning skulle skriva ut vad den har hittat för kurvanpassning här. Det betyder att den kommer att skriva ut ett värde för A, omega och fi. Um, och sen skapar vi en ny funktion som faktiskt består av de här värdena. indenteringen är ju lite olycklig här. Um, jag tror faktiskt att vi kommer få ett problem så jag snyggar till det där innan vi får ett problem. Så so, indentering, stämmer någorlunda. Ähm, och så so plottar vi den och så so, ja, vi, vi, vi ser vad som händer helt enkelt. Äh, vi har en syntax error. Också bra. Det händer inte heller om ni exekverar samma skript skript från Studium Okej, okay, okej, okay, okej. Okay. skript från Studium funkar utan problem. Um, om man litar på det som står här då har man förlorat. Um, Sage påstår att den har hittat en kurvanpassning med a lika med 0,185, omega lika med nästan 1 och fi lika med 1,59. I vår modellfunktion som då heter a gånger sinus omega t plus fi för den här mätdatan. När ni gör en kurvanpassning se till att oavsett vad det är ni anpassar alltid rita in kurvanpassningen tillsammans med era mätdata. För det finns hur många sätt att hitta en felaktig kurvanpassning som lokalt minimerar de här felkvadraten men inte är en matchande kurvanpassning. För titta vad Sage säger är den bästa kurvanpassningen. <laughs> den stämmer ju absolut inte, eller hur? Det, det, det är ingenting som stämmer amplituden stämmer inte, frekvensen stämmer inte nada. Um, och det är på grund av att Sage börjar slumpmässigt någonstans att leta efter en funktion som med ett A, B och Fi eller a, omega och Fi minimera felkvadraten och sen ändra den A och omega och Fi lite grann och se om det blir bättre eller sämre och till slut när det inte ser en förändring så spottar de ut färdiga värden. Det vi kan göra är att vi kan faktiskt hjälpa Sage på traven genom att ge den en första gissning av parametrar. Och om vi bara tittar på en sån här kurva så kan vi till exempel uppskatta att amplituden ligger på ungefär 1,2 eller 1. Det är vi som människor kan se det. För, för datorn är det bara en samling punkter men vi ser faktiskt artificiell intelligens, intelligens har i alla fall inte i SAGE inte kommit så långt att den skulle se det här som en sinuskurva. Men vi kan säga, okej okay, det är ungefär en amplitud på 1,2. Hur ser det ut med omega? Um, ja, ja, jag vet, jag har facit i huvudet men um, ja, en, en sinus den med, med omega lika med 1 den skulle ha en period som är 2pi lång. Den här perioden är mera 4pi lång. 12 här ungefär, är 4pi. Så det skulle vara en motsvarande frekvens som är 0,5. Så om jag skriver in 1,2, 0,5 och nu ger jag bara en etta där som, som startvärde för den sista parametern. Det här är min första gissning för kurvanpassningen och eh, Sage hoppar direkt på och ger oss en ny kurvanpassning med nya värden här nere och titta hur den ser ut. Jag köper den. Um, så hjälper man Sage lite på traven så, så blir det oftast en bra kurvanpassning. Låt oss se om vi ändrar amplituden till 0,5. Vi, vi, vi uppskattar att amplituden är 0,5 trots att den uppenbarligen är 1,2. Kommer Sage lyckas att hitta en baköverpassning? Jo, den spottar ut 1,2 som, som amplitud. Om jag säger Sage testa och börja med 5 som amplitud och ingen chans, 1,2. Om jag säger till CH okej okay, amplituden 1,2 fast eh, frekvensen 0,8? Äh, nej. <laughs> uh, om jag säger uh, frekvens 0,2? Åh uh, oh, intressant! <laughs> en, en bra anpassning, um, den hittade en bra anpassning men titta vad som händer, den, den gav mig en amplitud på 1,2 Det är förstås matematiskt helt okej okay att sätta ett minus framför sinusfunktionen och sen ger mig en större eller en annan fasförskjutning här. Det, det köper jag också. Men det ser vi bara om vi, om vi ritar in kurvanpassningen tillsammans med våra mätpunkter. Och jag, jag kan säga, jag, kan, jag, jag litar på att det finns nog ingen bättre eh, kurvanpassning till de här punkterna eh, som beskriver det här. Om vi går tillbaka här, eh, den kurvan som ligger till grunden det är 1,2 gånger sinus 0,5 i minus 0,2. Eh, så om vi, om vi ändrar det här tillbaka till det så att vi få en positiv så har vi omega 0,5 och fi 0,22. Och det kan ju absolut vara förskjuten på grund av att våra slumptal förskjuter den originalfunktionen som vi hade. Vad händer om vi tar mer mätpunkter? Nu är det dubbelt så många mätpunkter. Run. Run Ja ah. Kurvan går genom de där utan problem. Så vi kan skriva in vilken funktionsmodell som helst, vilken fysikalisk modell som vi än har med i princip hur många parametrar som helst och Sage försöka hitta en kurvanpassning. Det är aldrig garanterat att vi kommer hitta en kurvanpassning, men vi kommer alltid försöka. Um. Beroende hur bra vår mätdata är så, så lyckas vi eller inte. Och eh, bara för att koppla tillbaka till MATLAB för, för att visa er. I MATLAB heter den motsvarande funktionen som ger oss möjligheten till flexibla kurvanpassningar eh, LSQ Curve Fit. Least Square curve fit uh, och den behöver också en första gissning. Så vi behöver ett startvärde för parametrarna och uh, oftast har vi faktiskt en idé vad det kan vara av antingen datan vi ser eller den fysikaliska modellen som vi har i huvudet um, bakom våra mätdata. Sen kan man också ange en nedre och en övre gräns för parametrarna så att få en negativ amplitud kan man utesluta genom att förbjuda MATLAB att söka efter negativa värden för en viss parameter. Jag tror det går också i Sage, jag har inte sett behov att göra det än. Och sen får vi samma sak, vi har vår modellfunktion, vi har vår gissning, och vi har våra par av mätpunkter T eller X och U och nedre övre gräns och kurvparametrarna som kommer tillbaka här det är då de parametrarna som vi har i vår modellfunktion ABC eller någonting sånt. Skipten till MATLAB finns på Studium och där finns det ett exempel som faktiskt innehåller den här fina sinuskurvan med avtagande amplitud. Um, och på den här bilden så ser vi... Är det två linjer överhuvudtaget? Nej, det är bara en linje. Um, men idag det, det funkar det rätt så bra, här har vi den modellfunktionen som jag skrivit till där, där vi har en exponentiell avtagande amplitud. Samma sak skulle vi kunna göra i Sage också, men jag nöjer mig med just den här sinuskurvan för att visa principen. Ni har ju redan sett och ni kommer se i nästa laboration um, riktig mätdata och uh, ja, hur man kan an, uh, ja, anpassa detta. Så här står det lite text om, om, på samma sätt som jag beskrev det nu. Um, om vi tittar på nästa exempel här, där har vi faktiskt en kurvanpassning för, för riktig mätdata den ligger på Studium Kan det vara den här? Nej det här är vår sinuskurva, just ja. Det här är vår sinuskurva i Sage på Studium Samma misslyckanden vid första försöket Det är också inte så lätt kan jag säga att skapa exempel som garanterat misslyckas men eh, vi har lyckades i alla fall. Men vi har kurvanpassning, uppladdning här till exempel, Open in, in new tab. Um, det är uppladdningen av en kondensator. Read. Det är uppladdningen av en kondensator. Det är uppladdningen av... det kommer, kommer saker. Här har vi faktiskt mätpunkter och de här är insamlade mätdata som jag samlade in i kursen um, Elektriska mätmetoder våren förra året. Om jag bara kör skriptet här. Oj, oj. Det här är mätpunkterna. Men matematiska modellen bakom den här kurvan är faktiskt ett 1 minus e upphöjt till låt mig, låt mig skriva det där u um, 0 gånger ett minus e upphöjt till minus t genom tau. Uh, det är den fysikaliska modellen som vi har bakom den där kurvan och äh, den kan vi skriva in på precis detta sätt i SAGE ähm, E upp till minus äh, exponential minus T och TAU är R gånger C. Ähm, så det är den här modellfunktionen och så kan vi se hur SAGE eller om SAGE lyckades anpassa och äh, jag skulle säga att den lyckades anpassa mycket väl. Ähm, och då kan vi faktiskt få ut värden för C, för R, R var given som parameter i den här kurvanpassningen om ni tittar och så räknar den ut vad det är för tidskonstant tau faktiskt och så har jag ritat in, här har vi passerat en tidskonstant där vi är på två tredjedelar ungefär avladningen och sen kommer det närmare och närmare och kurvan skulle alltså fortsatt och det är det som är den starka saken med kurvanpassningar. Har vi hittat den här, de här modellparametrarna så kan vi förutspå hur det kommer att se ut i framtiden. Um, så, så det är ju varför vi gör sådana saker, varför gör vi kurvanpassningar, modellanpassningar. Och eh, 2,2 millifarad står det och äh, det är faktiskt äh, den här kondensatorn som jag laddade upp då förra året. Den ähm, är lite större än de kondensatorerna som vi använde hittills. Så oavsett, modell, har vi en modellfunktion så kan vi göra en kurvanpassning. Som sagt, det funkar på liknande sätt i MATLAB. Det funkar på liknande sätt eh, i alla andra programvaror som, eh, som finns. Ehm, vill ni använda något annat, läs in er hur det går. Eh, jag har lärt mig alla de här sakerna förra året, exakt för ett år sedan när jag tittade på Sage för första gången eftersom jag visste hur det funkar i MATLAB. Så om man ser hur det funkar här så kan man också gå tillbaka och sedan förstå hur det funkar i MATLAB till exempel. Uh, tappat min uh, pdf. Där har vi min pdf. Vad har vi mer? Vad har vi mer? Vad har vi mer? Vad um, Vilken är det? Vilken kurvanpassning? Ja, ah, det är det. Det är det. Ja, typ kurvanpassningar. Kurvanpassning 2. Um, Mera kurvanpassning och olika sätt att plotta saker. Uh, testa i att, att ja, om, om ni vill titta på olika saker här hur man kan plotta. Um, den här datan, uh, det är mycket lik den data som vi kommer samla in under nästa laboration 6. Det är faktiskt urladdningen av en kondensator. Och uh, det kommer vara en uppgift att ta vår mätdata som vi samlar in och hitta kurvanpassningar och dra slutsatser ur den där hur stor kondensator det är till exempel som vi har här i kretsen. Men framför allt ska ni kunna se vad man kan göra med automatiserade mätdatainsamlingar för ni ser att det här är hundratals mätpunkter. Och här ser vi också, att det här är en, en intressant sak som kan vara relevant i olika sammanhang Ibland kan det vara värt att titta på en kurvanpassning på både en linjär skala här till vänster och en logaritmisk skala här till höger. För det finns modellfunktioner som passar bra i de översta 90 eller 99 av den här kurvan men här nere när det nästan är noll då ser vi inte någonting längre på den linjära grafen från 0,5 och uppåt. Men om vi tittar här så ser vi faktiskt att från 0,5 och uppåt eh, så följer det fortfarande modellfunktionen rätt så bra. Här ser vi någonting som avviker och eh, det kan man förklara också varför det är så. Um, och det, det finns ingen bättre kurvanpassning som, som kommer att ta hänsyn till de här punkterna här nere. Det, det är bara, här nere är det bara brus. Um, men vi, vi ser att eh, den här exponentiella kurvan som är anpassad här e upp till minus t genom tau på en logaritmisk y-axel är det en rak linje. Och eh, det som jag inte har i det här skriptet men som jag har på studium som ytterligare en intressant sak som man kan göra med oh, Sage. Där var vi. Det är faktiskt eftersom 'sage' är ett symboliskt språk så kan man faktiskt lösa ekvationer symboliskt också. Här har jag en funktion i x, x kvadrat plus 3x minus 2 äh, lika med 0 och äh, vi vill lösa det för, för x så vi vill veta var har den här äh, kvadratfunktionen sina nollställor? och eh, vi trycker på EVALUATE och ser vad det här skriptet gör för oss och eh, den tuggar, den tuggar, den tuggar och den säger alltså att vi har en rot vid minus en halv gånger roten och 17 minus tre halvor och den andra på minus en halv roten eh, 17 minus tre halvor eh, eller om vi plottar funktionen så ser det ut sådär. Så vi får en analytisk lösning av den här kvadratekvationen. Eh, vad, vad händer om jag flyttar upp den här eh, kvadratekvationen, vad har vi här, om, om, vi, om vi flyttar upp den här hela kurvan och säger plus fem, eh, minus 2 plus 5 är plus 3. Vi flyttar upp hela kurvan. Vad händer med våra rötter, med, med vår 0 punkter. De blev komplexa <laughs> och eh, det blir de faktiskt i Sage också, så SAGE säger att, eh, oj oh just det, jag, jag plottar fel funktion här förstås. Um, jag måste ändra det här också, jag skriver plus 3. så plottar vi rätt funktion. Den här funktionen har inga reella rötter längre, um, för den ser ut sådär men inget problem för Sage, den säger okej, okay, ja det är komplexa tal. Visst finns andra verktyg också. Hej Ups, viel Tangentboot in Okay, Und minus ein halb i Routen 3 plus minus 3 i ähm, und sage so så sa uh, det är på det här sättet uh, förmodligen samma. Um, så uh, ja, har ni tillgång till nätet förstås då uh, är det enklare att lösa en kvadratekvation på det här viset. Um, och uh, bara redan nu som en notis till efter sommaren vi kommer behöva lösa kvadratekvationer i elektronik 1. Det är faktiskt så att jag vet att ni i princip kan lösa kvadratekvationer med pq-metoden eller kvadratisk komplement eller vad det nu är som ni använder för metod. Men jag vet också att det aldrig lyckas på tentan. Det är så. Och därför är jag förvånad över att om man har en hemtenta där alla hjälpmedel är tillåtna att man fortfarande misslyckas när det uttryckligen sades att Wolfram Alpha till exempel är tillåtet som ett verktyg. Och era miniräknare kan lösa kvadratekvationer också. Försök inte för hand, säger jag. Inte i våra kurser. Vi har inga mattekurser. Vi vill att ni förstår vad det handlar om, men vi vill också att ni har tillgång till era ingenjörsmässiga verktyg och kan hantera dem och programmering är ett av de viktigaste verktygen. Och tro inte att eh, ni är klara med ett programmeringsspråk när ni är klar på universitetet. Eh, jag trodde att Pascal var det språket som kommer gälla för mig för alltid. Eh, jo, Pascal finns inte längre. Eh, så eh, jag fick lära mig på de senaste 25 åren fem, sex, sju nya programmeringsspråk. Som jag inte kunde programmera utan Google. Uh, för jag blandar ihop alla de där och jag måste kolla upp hur är det nu exakt i Python, hur är det exakt i C. Hela tiden. Um, det är så livet ser ut uh, framöver. Vi, vi, vi har uppslagsverk fast de är elektroniska. Uh, och den här inspelningen, här avslutar jag nu, titta på de här skripten, testa lite på egen hand. Uh, har ni frågor till de här skripten, till detaljer i, i de här skripten så har vi no, de kommande tre planerade tillfällen i schemat för att svara på frågor. Uh, eller titta vidare på detaljer, experimentera lite. Karl har kanske, Carl kom tillbaka i bild, han har inget. Då avslutar vi här och jag stoppar, på, stoppar inspelningen och laddar upp videon för de som inte kunde vara med, med nu i morse. Tack för de som var här. Um, Kolla om det var mer i